För att montera siktet på spången så måste vi då börja med att vi ska mäta spången där vi har tänkt att sätta siktet. Och det är valfritt att sätta den på hela den ventilerade längd. Men idag kommer vi att sätta den på en medeldistans ifrån ögat och vi väljer att sätta den här. Det är oftast bäst att börja där om man är ny med siktet. Till vår hjälp här så har vi den här instruktionen som kortfattat beskriver hur vi ska mäta. Och till det behöver vi då vårt skjutmått. Så jag börjar med att mäta höjden där jag tänkt att montera siktet. Och då är det där jag ska montera den. Och då kommer jag till 2,6 mm. Och då går jag in och tittar i den här själva tabellen. Och om jag har 1,3 till 2,3 mm så är den övre raden. Har jag 2,4 till 3,6 mm så är det den nedre. Så vi ska alltså fokusera på den nedre raden. Därefter mäter jag bredden och det är viktigt igen att jag mäter på exakt samma ställe där jag tänkt att montera siktet. Och då har jag 10,2. 10,2, då följer jag den bak här och då kan jag se att här borta så har jag 10 till 12 mm spångbredd. Och då ska jag gå ner och få D4. Då kommer ju siktet levererat med låsfästplattan A från början, men den har ingen stödfästplatta. Så jag börjar med att ta den låsfästplattan A, byta ut den till då D. En liten bricka där bakom skruven som jag inte ska tappa bort. Trycker ut låsfästplattan, byter den till D. Skruv och bricka in igen. Bara något gängvarv där. Så vi kan se till att den hamnar i yttersta läget. Därefter så tar jag den som är märkt 4. Och då behöver man bara ta och lägga den sådär och skjuta på den. Så, då har vi D4. Och därefter så applicerar vi den där vi har tänkt att montera den. Försök att centrera den precis i ventilationen. Och därefter så trycker jag över siktet så att stödfästplattan linjerar upp siktet emot. Därefter applicerar jag tryck ovanifrån så jag pressar den mot spången. Tar mitt röda verktyg och så skulle jag dra åt den här skruven med 3 Newtonmeter. Och har jag inte en momentnyckel så drar jag den så pass hårt att jag börjar flexa det här plastverktyget. Och när jag börjar flexa det och får till lite och där jag flexar den så pass mycket, då är det ungefär 3 Newtonmeter. Så kan vi ta och testa det med momentverktyget. Det var ganska exakt. Så har ni inte momentverktyget, se till att ni flexar det röda verktyget ordentligt. Nästa steg då, det är att nu ligger siktet ovanför spången. Vi har höjt upp den en liten bit. Därav så kan det vara bra att man har en justerbar kolvkam så man kan justera upp höjden så att man får rödpunkten att ligga i mitten av siktet. Och då är vi land där. Nästa steg, linjering och inskjutning av siktet. Jag bytte till ett vapen som någon säkert kan uppleva som ett problem. Och problemet är här då, det är att den här stödfästplattan som sitter där, att den inte smiter in under den ventilerade delen som vi har här. Och det här kan vi se att den här är bågformad. Så här är risken då att den här stödfästplattan kommer ta i då i sina ytterdelar. Så att om vi bara simulerar att vi sätter dit siktet här så kan man se att det här pusslet går inte riktigt ihop. Och det är nu då som vi har möjlighet att modifiera stödfästplattan innan vi applicerar den. Det är då vi kan använda oss av drämmen och köra ner kanterna, alternativt kniven. Och så tar man så pass mycket material på respektive sida så att man får den att smita in under emellan. När man ser att den hela stödfästplattan smiter in under den ventilerade delen, då applicerar man den på siktet igen och sen så lämnar man på den.